Jag säger hjärtligt välkomna Sparpodden, ny vecka. Jädrigt spännande vecka på börsen. Jag har med mig Karl-Henrik och Kristoffer, analytiker från Aktiespararna. Välkomna. Tack så mycket. Tack. Det, här, det, blir, det blir svårt att bara så här sätta sig ner och ta lite aktiecase. Det här är bra långsiktiga köplägen mitt i den här stormen. Vi spelar in det 10 mars. Antar jag att datumet är. Ja, det stämmer. Mm. Det är tisdag i alla fall. Äh, den här podden går ut i morgon, onsdag. Men just nu har vi ju genomlevt en nästan härdsmälta på börsen igår. Svarta måndagen igår igen. S ja. Kommer man kalla den för svarta måndagen? Jag vet inte. Jag har börjat se ja. det där dyka upp mer och mer. Ja. Äh, och Det är ju en referens tillbaka till 80-talet, den svarta måndagen. Nu var det inte riktigt så svart. Det var ju 20-procentiga nedgångar. Men, äh, vi såg ju ändå en härdsmälta nästan på de globala finansmarknaderna. Exakt. Hur, hur, hur tänker ni och hur agerar ni i ett sånt här läge? Är det bara, sitter ni bara lugnt och köper eller hur, hur berörs ni av det här? Ja, men det, alltså det, det är klart man gör. Ja. Eh, sen beror det på hur förberedd man har varit innan. Det är klart, om, om du har suttit med 50% kassa innan det här drog igång så är klart att du är lite mer bekväm med situationen än om du var fullinvesterad innan. Satt du med 50% kassa? Eh, ska jag vara helt ärlig så har jag väldigt lite aktier just nu, för jag har precis köpt lägenhet. <här> Järna, så det är vad så att, nice! <här> eh, ja, faktiskt. Eh, så att jag, inte, jag, jag har inte så mycket skin in the game just nu. Nej. Det är ju lite skönt då, så här i efterhand. Skönt. Jobbigt under eh. hela 2019 när börsen bara steg. Ah. Men allt det där är ju borta nu, så att, eh, nu kan man ju börja om på ny kula. Mm. Men man kan väl konstatera i alla fall att eh, sådana här perioder, det är lätt att bara tänka ha is i magen och tänka ja. långsiktigt. Men nu har vi på något sätt ändå äntrat en, en, en björnmarknad och eh, tittar man historiskt så tar det tid att ja. komma tillbaka. Kristoffer ja. då, hur mycket kassa hade du? Eller? Eh, nästan full Aj, nej, men Det är samma här. Eh. Eh. Och, och, det, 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 det har ju varit fantastiskt rätt också. Och det har ju, Alltså, ja, inte senaste veckorna. Ja, inte senaste veckorna, men nej, om men vi det är ändå tänker så. 2019 och början på 2020. Ja. För Det känns ändå som att trenderna som vi såg under 2019, de var i princip intakta. Januari var det väldigt... Ja, det var skakade till lite men det var ändå eh, ett okej okay klimat för att leta case. Eh, och februari var ju också bra, Vi printade nya highs i Nordamerika inte minst. Eh, och Sen så, från ingenstans, så, som du var inne på innan vi började eh, podden, så började det här komma faktiskt till Europa och till, till Nordamerika och då blev det allvar på riktigt. Eh, när det var isolerat i Kina och i Hubei-provinsen i Wuhan så, så kändes det att ah, men det är inte riktigt på riktigt. Visst, det är visste, en tio miljoner stad, det är liksom som hela Sverige, mm. men, eh, men vi tänker ändå att de gör ganska ordentliga åtgärder och kanske kan begränsa smittspridningen. Men nu så ser vi att det har läckt ut liksom, i, i det globala systemet. Och vi har ju alltså, de senaste veckorna har vi sett otroliga åtgärder. Egentligen. Vi har ja. sett en räntestängning från Fed med 50 punkter. Vi har sett marknadsräntorna fullständigt kollapsa. 10 eh, Tioårsräntan i USA, eh, rakt ner i backen. 30-årsräntan var under 1%. 30-årsräntan också. Mm. Eh, vi ser stress. Alltså, att eh, Fed behöver injicera likviditet nu da på daglig basis. Ja. Eh, 150 miljarder igår tror jag. Eh, och Det hjälpte inte, det var ändå ner 7%. Eh, det var ett limit down på S&P. Eh, alltså att man behövde typ, dra ut sladden eh, för, att, för att det var sånt säljtryck. Eh, så, så det är verkligen eh, det diametrala motsatta vad vi hade tidigare med risk-on, eh, alla tillgångar steg, alla båtar steg. Inte det inte egentligen någon roll. Men det, kommer... är otroligt så många, alltså det är så ja. många variabler som, som har påverkat där. När man liksom först prisar in att vi ska få vinsttillväxt och alla makroindikatorer börjar vända upp och helt plötsligt så är det liksom, nu kan vi prisa in lågräntor forever och det är bara positivt. Nu är låga inte någonting negativt för det indikerar att vi är oroliga för framtida tillväxt och receptionsrisken. Mm. Vinstutvecklingen störtdyker på flera håll. Vi har tvärstopp liksom, på många håll i ekonomin. Men, men har vi börjat se vinsttillväxten störtdyka ännu? Nej, det är bara om I, man ska i, vara lite spekulativ. Ja, ja exakt, för det här är ju väldigt svårt. Jag kollar på vissa bolag där man kan se analytikerna som det känns som i princip där. Vissa slicer 50 procent eh, vinsttillväxt, vissa var 25 på, på vissa bolag. Eh, Ja, en hade 25, en hade 50 populärer jag kollade på exempelvis. Nej, men det är man... extremt svårt. och det, det kan man ju konstatera, att ingen vet ju någonting än. Äh, börsen gick från att vara ganska framåtblickande till att nu är den ju bara totalt reaktiv. Ja. Vad som än händer är det vi greppar efter och försöker bygga någon form av uppfattning. Mm. Det är ju det som, i alla fall den här krisliknande situationen, definierar vad som händer. Mm. Att nu är det bara, liksom, vi kollar en dag framåt i princip. Vad är det som händer? Vad får det för effekt? Och sen ska man ju inte heller, alltså, man ska inte underskatta effekterna av mänskligt beteende och mänsklig psykologi. Ja. För det kan ju bli så att om alla tror att det ska gå åt pipan så kommer det gå åt pipan också. Mm. Eh, så även om man tänker att okay, det, det är kanske är en, eh, en exogen faktor som kommer och sen så kommer, blir det ja, överspelat. Men nu har det faktiskt det har blivit så allvarligt ändå så att mm. det, det kommer det kommer att skapa sina egna fundament så att säga. Mm. Ehm, och det har ju också blivit som ett hjärtstillestånd i världsekonomin nu. Ett, vi tittar på globala transporter, eh, turismnäringen, eh, hotell, flyg. Allt det där Det är ju standstill. Ehm, mm. Massiva avbokningar. Det är klart att det får ett realekonomisk effekt och att det sprids. Och sen så fick vi dessutom oljepriskollapsen här. Eh, priskrig mellan Saudi och, och, och Ryssland eh, samt som jänkarna bara fortsätter pumpa på. Det får ju också spridningseffekter i, i verkstadsklustret. Eh, för eh, oljeindustrin är ju väldigt investeringstungt och det kräver väldigt mycket olika industriella komponenter, ja. så då kommer, det, kommer vi se en svacka där. T Titta no rederinäringen också, alltså det är ingen som åker kryssningar nu. Nej men så är det ju, men hur påverkar det lägre oljepriset, hur mycket? det borde också gynna en hel del ah. industri som är beroende av att köpa in den här oljan. Mm. Ja. Ja, men det är alltid motargumentet i ja. den här diskussionen. Sen är det svårt att väga balanserna, vem, liksom producenterna och eh, importörerna, mm. vilka är det som gynnas och mm. missgynnas mm. mest? Men, men det blir ju också chocken du, på, när du får sånt intäktsbortfall ja. på kort sikt, vilket ja. gör att då, då stannar allting helt. Ja. Mm. Så innan, innan konsumenten liksom får den här skjutsen, Kanske mer i plånboken. Och tittar vi i Sverige, så även om oljepriset går ner 30 procent, så vid tanken så är det kanske 50 öre på sin höjd. Så, så konsumenter får inget andrum riktigt i Sverige för att allting är skatt egentligen. Men i Nordamerika och så, så självklart. Men, men om ingen åker bil och alla sitter hemma ändå så spelar det ingen roll. Eller hur? Det så, så då är det så okej. Okay. Och en viss bankstress kommer ju mer det här på köpet dessutom. Ja, Mycket utlåning till ja. de här oljebolagen ja. Ja, absolut. som ja. man nu börjar befara kreditförluster på. Ja. Ja. Och inte bara det, alltså, tittar vi nu Alltså det jag är orolig det är ju framförallt Italien. Eh, som sagt, Italien har ju en bräcklig ekonomi. En bra dag. Eh, och, och, sen, och sen om du stänger liksom deras... Eh, Lokomotiv, alltså norra Italien, det är ju där industriella hubben ligger. Eh, modeindustrin, eh, ja, den produktiva kapaciteten egentligen. Sätter det i karantän. Nu är hela landet i karantän dessutom. Men då kan man ju ifrågasätta, okay, om bankerna hade en proble problemfylld lånestock i goda tider, eller i normala tider, och om du hamnar då i någon form av fritt fall, eh, vad händer med kreditboken då? Eh, och om italienska banker får problem eller hamnar på obestånd, eh, kommer det spridas till franska banker? Kommer det till tyska banker? Eh, kommer det till svenska banker? Det är, det är de här smittoeffekterna och spridningseffekterna som gör att eh, det är dels väldigt svårt att åskå, alltså, skissa på, på scenario och att det är icke linjärt nu. Eh, att det är väldigt komplexa system med väldigt mm. täta kopplingar mellan och smäller det liksom på ett, ett på en plats så vet man inte riktigt hur, vad det kommer få för implikationer någon annanstans. Och vad kan ECB göra nu? De kan ja. inte göra lika mycket som de kunde för några år sedan. Nej, de har um. inte lika mycket kapacitet kvar. Det, det, det låter ju som att det, det, den värsta smittan är inte längre är coronasmittan, Nej. utan Nej. nu är det i, den, i den, de finansiella systemen. Exakt. Mm. Det, det har liksom övergått i någon form av finanssmitta. Och och under ytan så Hongkong är Hongkong också ett problemområde som, inte, mm. som vi inte diskuterar nu. men De har ju sin värsta tillväxt på ja, vad är det, 30 år, någonting, tror jag. Senast jag tittade på grafen. Mm. Eh, och det, är ju en, det är en av världens mest högbelånade ekonomier mm. som liksom går rakt in i tvärnit. Eh, då kan man ju fråga sig, okay, hur, hur ser Hongkongs banker ut? Eh, kommer det påverka andra asiatiska banker framförallt? Mm. Och, och även i oljepriskollapsens spår. Alltså, de har ju stora Oljefonder som investerar utomlands i aktier, i obligationer. Kommer de behöva sälja sina papper för att flytta hem kapitalet för att finansiera sina välfärdsstater? Det adderar ju till säljtrycket också. Så, ja, det är lätt att måla Ingen upp en vacker Nej. bild. Du målar. Men samtidigt så finns det ju faktiskt vissa grejer som, är, som kan bli positiva nu. Just nu är det rädsla. Det är ofta en känsla som är stark, en girighet och det går fort ner. Men om vi nu får både penningpolitiska och finanspolitiska stimulanser i tandem. Jag menar, det är bara tittar överallt nu i världen. Ja. Så Trump är ute och pratar. Eh, Fed, eh, Australiens centralbank vet jag var ute och pratade igår. Det kommer fler och fler. ECB har möte på torsdag tror jag. Så det kommer ju, Svenska Riksbanken kanske. Nu ligger ju ja. även Martin Flodén hemma, <laughs> det det liksom. hemma och hostar lite. Försöker mm. mm. eh. får köra Skype-möte. Ja, mm. kanske. Eller få trycka hemifrån. Ja. Men det är ju allt annat <laughs> lika positivt ändå för, för, för börsen och för ekonomin. Sen är frågan hur mycket det hjälper just nu. Ja, men, det, men det här är, många börjar ju nu dra parallellerna till 2008-kraschen. Ja. Mm. För det börjar likna rätt mycket de typen av scenarion vi genomlevde. Exakt. Och Det är framförallt det här att okay, det är svårt att hålla i någonting fast. Vi började se lite coronaspridning och då behövde man isolera. Och när man, när man isolerar Italien och du får ett fall i oljepriser och man bara märker hur de här dominobrickorna faller. Men vi vet ju också att vi tog oss igenom den där kraschen 2008. Men det var ju jobbigt och det var långt ner innan det först vände. Så det är väl det man kan ta med sig, att eh, krisen är inte över förrän den är över. Och Sen vad det här får för konsekvenser, det är fortfarande högst oklart. Det är därför börsen är så reaktiv. Mm. Att allting som händer just nu, det blir en form av nyhet som vi måste försöka prisa in ja. och ta fasta på. Exakt. Och då får vi de här enorma rörelserna både uppåt och ah. Ja, Det är bara att kolla intradag igår, det var ju helt extremt. Det var jättekraftiga rörelser. 3%, 3 rörelse på en kvart. Liksom. Ja. Var börsen var bara ner 4,5% någon mm. period och sen en mm. timme senare ner 5,5% 6,5%. Mm. Och Det reflekterar ju också den här osäkerheten. Ja, att är... Aktier är en risktillgång, det ska vi inte glömma. Det eh, finns inga garantier. Eh, så, så då, då är det självklart så att investerare och spekulanter försöker liksom skissa på rimliga framtidsscenarier. Eh, och Ibland så när det kommer väldigt mycket negativa nyheter och negativ press, då ja. kanske man tittar på worst case scenariot, och sen så blir man lite mer förhoppfull och tänker att okay, men det kanske inte blir så illa, och då känns det som att kurserna stiger. Och Sen har vi datorhandel på allt det här. Algo som går, går loco. Eh, i, liksom, eh, eller kanske... Helt... Är det så mycket algo nu då? Alla professionella förvaltare har ju samma problem. De är inte hyperrationella och alltid fattar alla. de ekonomiskt bästa besluten. Nej, nej, men, de drabbas ju också av paniken. Mm, men all datorhandel spär ju på när ja, det den volatiliteten. Det. Ja, ja. det finns många algoritmer där. många och, och, då, ja, och De där är ju kodade också. Ja. Alltså när det kommer sådana här negativ sex sigma events som vi har haft nu, mm. alltså extremt kraftiga fall, då stänger de bara av. Så man brukar ju ofta säga att ja, men, datorhandeln är där för att tillföra likviditet eh, så att vi får liksom, inte så stor spread mellan köp och sälj. Men helt plötsligt när, när, när det försvinner, då blir det de här luftgroparna också. Mm. Att likviditeten helt torkar ut. För att de, de vet inte riktigt vad som försiggår enligt deras modeller. Ja. Så de är, baserade, de är baserade på någon form av status quo, eh, normal börshandel. Mm. Eh, men sen när det kommer stress, då, det är det först då man ser det. Eh, och även i, i ETFer och allt det här. Så det, har ju, vi har ju, eh, det är en väldigt komplex liksom, finansvärld nu. Den är väldigt dynamisk men den är också väldigt sårbar. Och, eh, I kristider så blir det ju så att man ser verkligen att det finns, alltså sprickorna kan verkligen uppkomma upp snabbt. Ja. Men om vi ska försöka lyfta blicken och tänka lite andra nivå. Ja. För nu vet vi att det är väldigt mycket oroligheter. Det kan vi konstatera och det kommer säkerligen fortsätta vara tills vi har någon form av förståelse för det. Men vi vet också att peak corona har skett i Asien, så det sker inte, det accelererar inte nya fall där. Så den bör ju då avta. Men vi, kommer inte, vi har inte sett peak corona i Europa och USA än. Mm. Och, eh, vi har redan en viss panik. Kan man då anta att det kommer att bli ytterligare mer panik om vi nu får eskalerande coronautveckling i Europa? Eller är det redan så pass liksom, eh, vedertaget att vi kan hantera det? Att vi, vi märker att det kommer att fortsätta tills vi når en peak corona? Det är ju inte, jag tror inte att ingen greppar domedags... Liksom scenariot att det här kommer att bara ödelägga allt. För vi har ju uppenbarligen kunnat stävja det i Asien. Mm. Både Kina minskar, Sydkorea, Japan. De har fortfarande nya bekräftade fall, men de är betydligt mycket färre så. än vad de var för nästan en månad sedan. Nu. Kina pikade ju redan i slutet på januari. Så att de, men de tog också en del drastiska åtgärder. Nu gör vi det även i Italien. Skulle det eskalera så kommer vi säkerligen se liknande i Tyskland, Frankrike. Mm. Sverige får vi väl se vad vi hittar på. Men, men jag tror de här stora ekonomierna, de kommer ju sätta ganska hårt mot hårt. Mm. Det känns också som att, för Kina som vi pratade om i podden, att en totalitär stat, man kan göra sådana här åtgärder lite snabbare, ja, men skyndsamt. I, i liksom, liberala demokratier där folk ja, har varit väldigt naiva, inte minst svenskar, inte minst ja. i vår bransch, att man åkte till norra Italien trots att man visste riskerna och exponerar sig mot det här och kommer hem och tar inga försikt försiktighetsåtgärder. Vi har en folkhälsomyndighet som kanske inte vill folkets bästa. Så så då är det liksom okej okay, man måste ju först ident identifiera att det är ett problem och sen så kan man komma med lösningar. Ja. Och det känns som att vi är ju, ja, jag tittade på lite grafer, att vi, vi är ju precis i den här. Först har du case, case, case och sen har du kluster och sen så har du boomfasen. Eh, och Vi är ju boomfasen nu. Inte den boomfasen som vi vill ha på aktiemarknaden. Innan det blir den här hockeysticken. Ja. Eh, och Och Det är där paniken börjar komma. Vet, när det rapporteras in liksom, fall i tusental. Som i Italien, liksom, är det hundra personer som dör per dag nu? Någonting. Eh, det är ju exceptionellt. Är det, så mycket? Eh, nej, men det, det var i alla fall häromdagen. Eh, ja. Och, och antingen så är det en väldigt dödlig stam som de har. Att, att du, du har för om, om vi tittar på datan så verkar det som att det är fler som dör eh, i Italien, Italien relativt sett än i Sydkorea och Kina. Ja. Så, och, och samma sak i Iran. Så då är frågan, okay, har den här stammen muterat? Eh, jag är ingen virusexpert, jag har ingen aning om sånt. Men bara om man tittar på antal, på, på, på antal fall, eh, rapporterade fall. Eh, så Antingen så har de gravt underskattat antal smittade ja. eller så är det mycket dödligare än vad vi tror. Och som du sa, det är ju inget av det vi vill ha. Nej. Men än en gång, ja. en gång. Vi, har, vi har ingen aning. Nej, nej, nej. jag spekulerar nej, jag bara. Du ja. spekulerar. Jag är alltså, det är ju absolut. det här alla ja. gör. Men det är ju det jag försöker komma till. Kan man höja blicken och bara inse att alla kommer att spekulera, och vi kommer säkerligen spekulera då ett tag till. Hur ska man hantera det? Uh. Uh, ja men då bör man ju vara försiktig. Uh. För då kommer det vara väldigt mycket killgissningar där ute och då kommer börsen flyga i alla möjliga riktningar. Uh. Nej, men om man ska se det ur ett börsperspektiv. Visst, vi har kommit ner 25% men uppgången innan kan ju också anses den var, ju liksom inte land, var inte riktigt fundamentalt, fundamentalt förankrat kanske. På Fan, så kändes, för kändes det inte för en månad sedan. Då var det nere vana, så. eller hur? Ja. Ja, men det var ju så. Ja. Äh, men, så att, skulle det här fortsätta, skulle vi se Tyskland, Frankrike behöva stänga ner sina ekonomier som man ser i Italien eller sina länder. Då, alltså, det finns ju absolut fallhöjd kvar på börsen, det tror jag. Yeah. Men ja, alltså det, det är extremt svårt att säga för att marknaden den är ju framåtblickande i allt den gör. Som mm. du säger, den, den försöker liksom kalibrera all ny info. Det kan, om det ska vara ner 25 eller 40 eller 12, jag har ingen aning. Och, och marknaden strävar ju alltid efter jämvikt, eller hur? Och när du har extremt mycket, alltså Om du har fler säljare än köpare, då går kursen ner, självklart. Mm. Så, så Det blir ett bett på andra människors psykologi mm. och motståndskraft. Vissa kommer ju sannolikt sälja i förtvivlan också. När de ser att, okej, okay, ner 25 procent, jag måste rädda det jag kan. Och Då helt plötsligt så kommer du få massiva utflöden i fonder. Fondförvaltare måste sälja av papper, som de kanske inte vill sälja av, men de måste, för att andelsägarna vill ha sina pengar. Uh, men sen så måste man också fråga sig, okay, om, om jag säljer allting, sen då? Ska vi sitta i liksom kontanter i svenska kronor? Eller, ja. uh, alltså man måste alltid tänka. Kommer vi behöva köpa de där livsmedlen, eller? Man kommer köpa uh, den där maten, uh, medicinerna? Uh, ja exakt. Man, uh, men när det väl vänder på börsen så brukar det oftast vara de här första uppdagarna mm. som man inte vill gå miste om och det är det som är lätt hänt. Ja. Man, att man sladdar liksom för mycket. Ja. Det var nästan det jag försökte komma till också. Kapitulerar man för sent. Den totala avkastningen man får ut här nu, den kommer att vara väldigt beroende av de här få återhämtningsdagarna. Ja. Kollar man börsen historiskt sett, plockar du bort de fem bästa eller de fem sesta, sämsta dagarna, du får ju en markant skillnad ja. i avkastningsgrafen jämfört med om du hade bara varit... Så det ska man absolut komma ihåg. Men, ja. men som svar på din fråga, alltså, i finansvärlden så finns det ett uttryck som heter Panika först, panika bäst. Om alltså man är först med att panika, säljer allt, då, då klarar man sig kanske mest lindrigt. Nu är vi bortom det. Mm. Alltså de som har redan panikat först, de, de har klarat sig ja, oskadda här kanske, eller relativt sett. Men nu är vi ner 25% redan, så en stor del av skadan är redan skedd. Då är frågan, okay, kommer det här bli ett liksom, minus 60% år, liksom som 2008-2009? Eller kommer det bli ett kanske 2011, när vi var nere 30% någonting? Mm. Ehm, det var Greklandskrisen. Ja, ah, exakt. Yeah. Eurokrisen. Och det var ju också liksom det allt. Oh. Eh, eller kommer det bli att vi får alltså, alla de här gamla synderna eh, liksom upphöjt till två? För att, du vet, <laughs> eh, alltså, problemen i Italien, i Grekland, allt det här kommer komma upp till ytan igen. Plus krisen i Corona. Alltså, mm. alltså, vi har ju ett svagt banksystem i Europa. Eh, I Nordamerika ser det mer starkt ut. Men, eh, men vem vet hur, hur det kan liksom gå när det, när det skalar så snabbt. Men ändå... Alltså som, Men det bara känns som ja. att man har i alla typer av argumentationer kring det här så har man väldigt ofta de negativa aspekterna First top yeah. of mind. Mm. Och Det är ju någonstans mänskligt programmerat. i och, att Vi vill liksom försöka undvika farorna. Det är de vi greppar mm. efter och vi vill försöka. Vi är ju liksom, mer rädda äviga. för förluster än för vinster. Det ja. vi gör som i dubbelt i så ont att ja. förlora pengar ja. som det är skönt ja. att tjäna. Mm. Men då kanske en bra strategi kan vara att lägga ut en bomb. att Man bestämmer, man, bestämmer, man köper lite, nu. Vi säger att du har 30 i kassan. Vi sjösätter 10 nu, går det ner 10 till har man till, sjösätter 10 till och går ner 20 Det ja. eh, kan ju vara ett alternativ. För att på så sätt också... Liksom sätta upp regler i sitt huvud. så att det inte blir, alltså Om du bara tittar på nyhetsflashar då blir du tokigt till slut. Det, det är lite det jag försöker komma till. Ja. Uh, för, för Det är så jädra mycket spekulation och ja. så många uh, olika riktningar det kan ta. Och att man har den här uh, väldiga obalansen mellan de ja. positiva och negativa. Mm. Bara Ta alla de här bolagen som har skalbara affärsmodeller som ja. är helt oberoende av fysisk produktion. Ja. Ja, alltså det, är ju inte, det är ju inte bara ekonomin. Men det finns många sådana bolag. Mm. De, de är ju bara, okej okay, går efterfrågan ner, kommer, liksom för, kommer inte folk ha pengar att köpa, mm. ja, men då kommer det vara svårt även för dem. Men annars så, du har ju nya typer av bolag. Vi är inte riktigt samma... Produktionsintensiva. nej. Eh, produktionsintensiva. Mm. Sen är de... För, vi kan inte heller förringa att vi har fortfarande en stor reell ekonomi med mycket produktion och, och allt det där. Men, eh, men det finns också många bolag som kan förmodligen gynnas bra av det här. Jo, absolut. Men tittar vi liksom på om vi, de här marknadsdarlings som ändå har vuxit fram, alltså Fortnox, Nibe, ja. Hexagon, mm. Atlas Copco kanske till viss del. Det har alltid varit under lång tid. Alltså, risken nu är ju att eh, riskpremien stiger så att värderingsmultiplarna går ner. Mm. Eh, så även om de kanske taktar okej okay, vinster eller vinsttillväxt så kan det fortfarande vara att kurserna går ner. för att okej, okay, Fortnox kanske inte är värt p 70 eller P50 eller vad, vad det nu ligger just nu. Utan då kanske man sätter P30 eh, och då kan du ändå få en halvering av kursen trots ja. att eh, det liksom... Ja. Eh, men, men jag tycker också att Alltså Det som är jobbigt nu... Men det börjar ju vara högst temporärt, tänkt. Ja, ex ex exakt. Men om man kan utstå den liksom, tillfälliga smällen. Eh, för det måste man också vara medveten om att det är... Alltså, ju högre upp i värderingsskalan du kommer, desto mer finns risken för att det kommer den här kontraktionen. Mm. Alltså Det gör inte lika ont att ramla ner. Om det ju redan är i källaren värderingsmässigt, det gör inte lika ont att ramla ner. eller hur? Eh, men är du på 30 våningen, då, då kan det göra väldigt ont om du trillar ner. Mm. Eh, men, men, men just nu, så, alltså, även värdekasen jag följer, eh, tillväxtcasen jag följer, allting går ju ner. Och det är ju det här att alla aktier ligger på slaktbänken just nu. Men när det stabiliseras, då kommer vi se att okay, du kommer få en, någon form av återhämtning. Och det här styrs av liksom acceptansen av risk. Och det är det. Om vi backar bandet två, tre månader, då, alltså, då vill man ju ta hur mycket risk som helst. Du kunde, kunde argumentera för vilka värderingsmultiplar som helst och helt plötsligt så börjar frågan ifrågasätta det här. riskpremier stiger. Då går det ju fort. Ja. Bara på ren kontraktion egentligen. Och, och Risken är också, som vi pratade om tidigare, den här japanifieringen. För, alltså, tittar vi på Japans alltså, ekonomi, sen Nicky toppade på slutet av, slutet av 80-talet, där eh, marknaden är fortfarande ner 50 procent. Trots att räntorna är, liksom, har varit eh, 0% procent i liksom, 30 år. Eh, så, så du vet, Någonstans går den här den här räntediskussionen också. Okay, men vad, vad reflekterar räntemarknaden? Är det låg tillväxt? Liksom? Demografiska utmaningar? Mm. Samtidigt efter, alltså det var ju hundra år sedan vi fick en global pandemi senast, spanska sjukan. Och jag kommer inte riktigt ihåg hur många som dog där, men det var 60-70 miljoner. Någonting, tror jag. Mm. Så det var väldigt många på den tiden. Men sen efter det, så, förvisso så fick vi ju liksom första världskriget och andra, andra hemskheter. Men sen fick vi det glada 20-talet, en riktig boomtid. Yeah. Ehm, så man måste ju också tänka, att okay, eh, vad, vad väntar härnäst och vad kommer centralbankernas svar på det här vara? Eh, för de måste ju, som vi pratade om tidigare, eftersom systemet är så sårbart eh, och så utsatt just nu. Eh, framförallt Italien. Eh, så då kommer de ju behöva lansera helikopterpengar om det krisar sig riktigt. Eh, tillföra det liksom, det, kanske direkta interventioner på italienska börsen. Det såg att den var ner 10 procent igår. Eh, kommer bör, ECB behöva köpa italienska aktier? Mycket möjligt just nu skulle jag säga. Eh, ju... De oh, har inte gjort det historiskt. Nej, men, nej. I, men i Japan gör man, ju ja, Japan gör man ju och det. det. Och svenska centralbanken gör det också. Ja, ja, men de köper i Nordamerika för att ja, balansera sin valutarisk. Men, så, så allt det här måste vi också tänka på. Okay, så Även om alla småsparare har bränt sig så kanske centralbankerna kommer och lyfter kurserna. Ja. För pengar måste ju komma någonstans och deflation klarar inte världsekonomin. Det har vi sett. Ja. Så, så då... Och det är det man är rädd för nu egentligen. Ja. För om du tittar på oljemarknaden. Tror man att det här leder till deflation? Är man övertygad om det? Ja, men om Nej, inte är inte övertygad, det är men, men, men det finns ju en oro som har blossat upp ja. kring det här. Nej, men jag, jag skulle säga att man är övertygad. Tittar du på räntemarknaden, vad var den priset ja, det, är just nu. Mm. Tittar du på oljemarknaden, ner 30% ja, sen i fredags. Eh, då, då signalerar det att okay, det är en stor deflationsvåg som kommer nu. Eh, alla tillgångar kommer svepas med, Alltså fastigheter, eh, allt annat också. Eh, men... Eh, men vi har, alltså skulderna är ju fasta, eller hur? De, de går ju inte ner för att tillgångspriserna går ner. Eh, och Det är ju det som är det här problemet med deflation. att Du, har, att du måste fortfarande betala dina skulder samtidigt som tillgångspriserna går upp och ner. Ja. Eh, och Det är ju centralbankerna väl medvetna om. och Även bankerna. Om deras eh, liksom säkerhet tappar 50 procent i värde, då, då blir de väldigt eh, försiktiga och nyutlåning med den tillgången som, ja. som säkerhet. Men jag bara tänker det som kan vara det fina i det här är att produktionen har stått still ett tag så att vi har inte samma output av varor Nej. och tjänst, eller tjänsterna är samma med varorna. Mm. Och du har ändå fortfarande ett kraftigt behov av... Ja du tänker att du får ett tillfällig inflationseffekt. Är det det jag menar? Ja. Ja. Ja, ja. Mm. ja absolut, så, så är det. Och I Sverige vi importerar ju väldigt mycket av livsmedel bland annat. Ja. Vad är det, 60-60% någonting. Um, och då kan man ju fråga sig, okay, hur, hur kommer valutaeffekterna bli än så länge? Nu har vi ändå sett att kronan har hållit emot ganska bra. Mm. Eh, men om vi får ohämmad smittospridning i Sverige eh, och eh, ja, hela industrin går ner, exporten ser väldigt sårbar ut nu också. Eller hur? Eh, då, då kan det nog bli svettigt i svenska kronan framför allt. Ja. Eh, mot, mot dollarn, mot euron. Eh, men med återigen, spekulationer igen. Det, det är det. Man, man kommer in på de här spekulationerna man greppar allt, allt form av negativt. Om um. man ska tänka lite taktikmässigt då. Uh, uppenbarligen en, en viktig faktor är ju att försöka se över sina personliga skulder. Uh, mm. Liksom. Mm. Har du haft en aktiebelånad uh. portfölj, uh, eller belåning i din aktieportfölj. Den kan ju vara väl värd att liksom fundera över mm. hur du vill justera. För som sagt, belånen kommer att bestå. Mm. Sen kan ju alla tillgångspriserna variera kraftigt. Exakt. Och Det är alltid jobbigare om du vet att okay, ja. du har ju lånat främmande kapital och jag måste betala tillbaka ja. det här. Och, och Du kanske blir tvingad att sälja i sämsta tänkbara tidpunkt. Till, till, när mäklaren ringer och du... Exakt, uh. och då kommer vi in på den andra. Att stor del av all totalavkastning sker på de här extremdagarna. Exakt. Mm. Väldigt stor. Den kan man nästan uh. inte stressa tillräckligt. Uh. Väldigt stor av ex, totalavkastningen mm. sker i extremdagarna. Uh. Både den positiva men också den negativa. Mm. Det är uppenbart så att kan du missa de negativa dagarna, då kommer du tjäna väldigt mycket mer. Mm. Men det är en utopi. Ja. Du kan inte veta. Det är ingen som visste för en månad sedan att Nej. vi skulle sitta här 25% längre ner. Ja, exakt. Det var väldigt få till ingen som visste. Ja. Mm. Men det vi vet mm. är att vi kommer att se återhämtningsdagar. Absolut. Missar du dem, då, är det eh, ja. då, då kommer det vara ganska jobbigt. Jag gjorde den där, testade ja. de fem absolut bästa dagarna. Det här gjorde jag innan, jag gjorde det säkert från årsskiftet 2020 tillbaka till år 2000. Du har i princip alla de fem bästa dagarna på OMX under 2008. Mm. Eller väldigt många av dem är i de här krisåren. Mm. Och Tog du bort dem så hade du i princip tappat 250% av totalavkastningen. Eh, eller 150% procent var det. Aha. och Då var det fem enskilda dagar, dagar som gav omkring 7-8%. procent mm, och Det vill man ju inte gå miste om. Det vill man inte gå miste om. Och då funderar man ju säkert, hur, hur liksom, fem dagar med 8% uppgång, hur kan det addera upp till 150% avkastning? Ränta på räntan, Aha. över en längre tid. men Det som är lite intressant, det här mantrat, att alltså, och just bara köpa ja. på dippen, det har ju varit tufft den här nedgången, för den har varit ja. så extremt. Hård liksom. Vi, ja. vi pratar om den snabbaste nedgången någonsin. Typ. Vi har knappt sett en sån här snabb nedgång. Väldigt svårt. Jag tror det tog sex dagar för S&P att komma ner 10% vilket aldrig har hänt på den grafen jag såg. Och nu är vi ner 25% på då, två veckor. Ja. Så att Det har varit jobbigt att ha det mantrat med sig, men jag håller med dig att det, vi kommer få de här dagarna. Frågan är bara men, när. Men man måste inte nödvändigtvis köpa dippen, men man kanske inte måste sälja. Mm. Man behöver ju faktiskt inte göra någonting. Nej. Alltså, Nej. Om, om man har en horisont på fem år, och tänka okay, hur kommer det se ut om, om ens ett år. Ja. Eh, då, då kanske man ändå känner att ah, men, jag behöver inte agera nu. Jag kan Nej. sitta på händerna. Jag kan ta ett djupt andetag. Jag kanske inte behöver logga in och se, se, se de röda siffrorna. Visst, det är ju ett, någon form av strutsbeteende men det är ändå... Eh, det är bättre det än att man går in och säljer bort sig totalt. Mm. Eh, och som du sa, belåning. Alltså det, hade ju, det är ju en bra sak också om man har möjlighet att, om man har en obelånad portfölj, Om ja. man faktiskt har en kreditlina. som man känner, okej okay, nu, nu, nu säljer många, nu är det tvångsförsäljning här som andra gör. Ja. Då kanske man kan använda sin kreditlina eh, och, och köpa saker om man redan är fullinvesterad. Ja. Eh, men, men, det här men, är är bra liksom, taktiska. Ja, exakt. Alltså, mm. Försök göra det ingen annan gör. Ja. Eh, mm. Men jag tycker också att, för, för som du sa, att en, i en kris så finns det alltid möjligheter eh, och, och nu när allting har gått ner, Liksom, synkroniserat, så tycker jag ändå att det finns väldigt många bolag som har kommit med jättefina bokslut, mm. som har höjt utdelningen, som ändå ser alltså, utsikterna ser bra ut. Guidance ligger, ligger fint. Många i vår kortsiktiga portfölj tycker jag är, liksom, ligger i smashläge, eh, Men, eh, men kursen har ändå dumpat eh, liksom 20 eh, på, på att allt annat har gått ner. Ja. Eh, och kan man titta på liksom, spillrorna, liksom, när dammet lägger sig, då tror jag att man kan identifiera de här vinnarna. Eh, och Sen så finns det också aktier som har ändå hållit emot bra. Eh, och det är också ett så här styrketecken, för vi vet att när det väl vänder, då vet vi att då kommer de kanske sticka ja. ganska fort. Ja. och eh, Riskjusterat så kan du få en väldigt bra avkastning på kort tid. Vilka eh, är de här aktierna? Eh, ja, men jag tycker Bahnhof är ett, ja. ett sånt, in, eh, sånt bolag. Eh, det är också så här återkommande intäkter. Det är inte något som förändras egentligen i, i den modellen bara för att, eh, för att marknaden går ner. Eh, för livsmedelsbolagen? Eh, livsmedelsbolagen vi, också, ja. vi, vi gillar ju ICA-gruppen. Plockade mm. in den i, i vår portfölj här för, för två veckor sedan. De kommer med försäljningssiffror nu. Det var fantastiskt bra i februari. Nu är det för sig skottdagen också, så det blir en försäljningsdag ytterligare. Men justerar för det så är det stigande försäljning 5 procent. Ja. Jag har fått indikationer från, från bekanta att att Icas försäljning förra veckan steg 55 i en Ica Maxi-butik. Så 55 på en vecka, det är en bra, bra, bra ökning. Mm. Och Sen så har du en apoteksrörelse också. När alla panikar över, över sjukdomar och man känner sig lite dåsig och lite huvudvärk så köper man extra mycket. För man tänker att det är bra hemma. För det är ju så att många av de här substanserna, grundsubstanserna tillverkas i Kina. Alltså paracetamol, ibuprofen, allt det här. Så även om kanske man trycker pillerna i Europa så fortfarande måste man fortfarande importera själva grundkemikalien från Kina. Mm. Eh, och de fabriken har legat ner, Så i, i liksom leverantörsledet nu så har du brist på, eh, på vissa liksom, substanser. Eh, som gör att du får en bunkringseffekt i apoteken också. Yeah. Eh, så, så jag tror att eh, ja, Ica ser väldigt bra ut. Mm. Eh. Ja, men det finns ju några bolag, om, om man kollar historiskt, så de här stabila bolagen med en stabil basrörelse som Ica mm. exempelvis. Vi har ju några medtechbolag också, Medicover, Medcap, mm. som, som kan uppvisa en tillväxt över en hel konjunkturcykel. brukar ju kunna stå emot bättre och överprestera index. Men sen finns det ju de som inte har gjort det som jag kan tycka AK exempelvis, som vi ägt i korta portföljen. Loomis till och från. också. Loomis är, ja. Ja, exakt, som är faktiskt bolag som har kunnat uppvisa 10% vinsttillväxt i över 10 år om vi tittar på AK. Nu vet jag att det är lite oro kring volymtillväxten i chokladsegmentet Vet jag senaste Q3 framförallt. Men det känns ändå som att deras vd är de ska nå de här målen och om man tror det, 10% vinsttillväxt, i, i, I en sån här marknad över en konjunkturcykel, då tycker inte jag att den ska liksom följa börsen helt och hållet. Då borde ja. den stå emot bättre. Så Det är en sån här bolag som har gått ner 25% som jag tycker att på 150 spänn så tycker jag att det ser det liksom mm. okej okay ut. Att köpa ett sån mm. typ av bolag som ändå medför en stabilitet, stark balansräkning och bör kunna stå emot bra. Sen så alltså kan man ju göra såna här teoretiska övningar. att okay, Hade jag sålt hela min portfölj idag, eh, hade jag köpt tillbaka en exakt likadan? Om inte, okej okay, ska jag göra någonting annorlunda. Mm. Ska jag kanske... och det är det här som också blir problemet. Du, när, när du hamnar i ett extremt risk-off on eller risk off, klimat, då, då är det bara, alla vill lägga bara defensivt. Så man säljer av liksom, det cykliska, det offensiva och har bara defensivt. Och det kan fungera ett tag. Men, men så precis som ett fotbollslag så behöver man ju blanda lite spelare. Eller? Men, men fan, ja. vill, man, vill man även ha det defensivt? Det känns som att folk vill bara sälja allt. Ja, jo för sig. Men, men det är ändå så. Jag det, inte, det, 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 det jag väl ska äga. Ja. Då ja. säljer man ju av det som känns mest riskabelt. Intrum är ett sånt fall också mm. tycker jag. Alltså Intrum har ju gått ner otroligt mycket. Mm. Dels på grund av att man har så stor Italien-exponering men också på grund av att man man har varit väldigt aggressiv med att köpa liksom, kreditportföljer i framförallt Sydeuropa. Eh, så, så, liksom, tror man att, eh, att, att, att de kommer infria sina mål så är den aktien väldigt, väldigt billig här på 190 spänn. Eh, mm. Samma sak i Lundin Petroleum. Men det var ju också pre-corona. Ja, ja pre-corona, -cor ja, pre exakt. Eh, mm. det, är såklart. Och det, det är ju en annan värld nu. Ja. Eh, men ändå, eh, jag säga att de infriar kanske 80% av det de säger så är det fortfarande väldigt billigt. Samma sak i bankerna. alltså I Norge, DNB, tycker jag är, ser väldigt bra ut nu. Alltså P7 handlas under boken, alltså eget kapital. Ändå Nordens mest välskötta bank. Nu har oljeparerat oljeexponering olje ja, alltså Det är det som är problemet. Alltså låneboken är ju shipping, <laughs> lax, laxodlare och mm. framförallt oljeindustrin. Mm. Men i Norge så har du en otrolig liksom statsfinansiell stabilitet som borgar för att okej, okay, de kommer stimulera, alltså de om några kommer stimulera finanspolitiskt. Mm. För då plockar de lite mer pengar från fonden, som en nytt rekord för övrigt 2019. 10 000 miljarder norska. Så man har en otrolig... Liksom... Men det har också tappats en hel del. Ja, det har, absolut har det tappats. Men de har, ändå gjort, alltså de har ändå gjort det bra. Alltså de har satt in 3 000 miljarder i den här fonden och 7 000 miljarder i avkastning och valuta för kursförändringar. Så de har ändå, de har ändå gjort det bra sedan 93 eller när de grundade, 96 tror jag det var. Mm. Otrolig liksom ökning egentligen. Så det är två miljoner per invånare i Norge som man har ungefär. Eh. Så man kan verkligen sjösätta saker. Eh. Men så är det. Alltså det kliar ju köpfingret på vissa bolag som är rejält ja. utbombade nu. Eh. Som, som Scandic exempelvis, den är 45%. Med all alltså, rätt att den har fått åka ner ordentligt, men då är frågan om 45%. Är det rimligt? Är, är det rimligt? Och med tanke på det som vi redan har gjort där på marginalsidan. Jag, för jag pratade om det caset senast jag var här ja. och det gick ju skitbra. Det var jättekul. Från 70 till 120 spänn. Jag tänkte fan vad kul. Utbaka. Och sen så var nice. tillbaka ner liksom. <laughs> på två veckor. Men ja, Jag vet inte om man ska köpa nu, men det är, det är lite intressant läge ändå. Men man önskar ju nästan som att, man, att man hade 100% kassa nu, så man kunde bara botanisera här. Delvis ja. önskar man ju det, ja. givetvis, ja. för att det är en buffé av väldigt mycket billigare ja, bolag. Men, men då kan man ju backa tillbaka lite till varför är det så. Mm. Det här kan ju låta ganska naivt, ja. men man, man kan ju också reflektera över ett sånt här kursfall som att, okej, okay, jag har blivit eh, fattigare i form av att mina aktier har gått ner, men alla andra har ju blivit lika fattiga. Mm. Så att relativt sett eh, spelar det ju egentligen ingen större roll. Mm. Man måste också ta ett djupt andetag och inse att aktiemarknaden de prissätter ju saker på liksom, sekundbasis. Det är inte alltid att det reflekterar. Vad är liksom, det reella värdet? Väldigt sällan. Väldigt sällan ja. faktiskt. Mm. Eh, för När jag kollar i min portfölj så har jag exakt lika många investor mm. kvar som jag hade innan det här. Nu mm. har jag faktiskt några fler i och med att jag har köpt då. <laughs> och det kanske man kan kalla mig naiv i efterhand. Mm. Men, men annars så har jag ju exakt lika många kvar som jag hade innan. Visst, varje aktie är lite mindre värd, men jag har fortfarande lika stor andel av bolaget. Och lika stor andel av den eventuella framtid som vi kommer att gå till mötes. Mm. Det är ju kanske värt att reflektera över i sådana här lägen. Att jag blir fattigare, men alla andra blir relativt lika fattiga. Sen finns det ju en större problematik när folk har byggt krediter på sina portföljer ja. och, och hela samhällen har byggt krediter för att få den där tillväxten. Ja, men då står vi inför problem. Men för mig personligen, så min portfölj är ju ändå intakt i antal aktier. Mm. Sen är det inte att de representerar lika stort värde längre. Precis, men du har ju inte förlorat någonting förrän du har sålt. Och, förlorat det, förlorat och det ska förlorat. man också ha i bakhuvudet. Alltså, mm. Så länge du inte realiserar det så är det fortfarande inte på riktigt om man säger så. Mm. Utan det är ju, alltså marknadens ebb och flod kommer och går. Precis som mm. vi hade liksom bra tider nyss så är det eh, liksom riktigt jobbiga tider nu. Så från sol till eh, störtskur. Eh, men solen kommer ju komma förr eller senare också. och Som du sa, att missar man de här riktiga uppåt som kommer, för det vet vi, det ligger i korten. Alltså vi har ju dock blivit förvånade, för att när vi tittar på det här i liksom hur vi skulle parera det kortsiktigt, då tänkte vi att okay, det kommer en sättning på 10-15%, eh, men sen så kommer det en studs. Eh, för det är ju aldrig så att en graf bara går rakt ner, alltså rakt i källan från, från all time high ner till konkurs, liksom. det händer inte. Men eh, liksom, drar man parallellt till 1929, och så, och då, visst, då var index ner med 90% någonting från peak to troth. Men, eh, men bortsett från det. Så liksom, då... Som andra det kanske? Ja, alltså, man kan Allt är möjligt. Ja. Men men allting, är handlar om, allting handlar om att bedöma sannolikheter. Vad är, vad är det mest sannolika nu? Ja. Och eftersom vi är på en helt Fiat-standard, så vet vi att Alltså, penningvärdet går naturligt mot, liksom, mot noll. Mm. Eh, för att det är liksom inbyggt i systemet, man måste inflatera hela tiden. Och eftersom man expanderar penningmängden så måste pengarna ta vägen någonstans. Yeah. Och I värdebeständiga tillgångar som fastigheter, skogsbolag, det här, de har ju ett värde oberoende egentligen av, av vad som händer. Och om vi vet att de kommer behöva trycka mer och mer pengar, då vet vi att förr eller senare så kommer de här andelarna stiga i den här valutan. Mm. Yeah. Men kortsiktigt kan de även falla. Absolut. Vi... Mitt i krisen så... Korrelera alltihopa. Ja. Mm. Man kan ju försöka, alltså, men på lång sikt. ur ett taktiskt perspektiv så kan man ju sälja hela portföljen, om man tänker att okay, jag kommer kunna köpa tillbaka samma portfölj, mm. men billigare. Så jag kommer få fler andelar, som ja. du var inne på. Du kommer inte bara få samma eller lika antal, ja. men du kommer faktiskt få fler. Men ju mer man kladdar, desto svårare blir det. skulle mm. Jag säga. Jag har försökt historiskt ja. tajma sånt här, med viss framgång men också med viss motgång. För säljer man ett bolag och sen så går det ner och sen så kommer studsen och sen så måste man köpa tillbaka till liksom, högre kurs än vad det sålde för. Då blir det lite så jobbigt. Då tänker jag så jag ah, men jag köper något Natt istället. som kanske inte var lika bra. Mm. Eh, och Då tappar du avkastning på lång sikt. Mm. Eh, som sagt, vi, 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 vi får också bara vara medvetna om att allting har lägger på slaktbänken. Mm. Vi har legat på slaktbänken. Det är en jobbig tid, mm. men eh, så, som tur är så smärta brukar, alltså det, det känns ju som att när det är som mest intensivt så känns det som att det kommer pågå för alltid. Ja. Men det kommer, det kommer liksom dämpas kommande veckor. Eh. Det är väldigt eh, det var en skön bra. avslutning. Ja, faktiskt. börjar se Lite sol där borta ja, I horisonten. Ja. Lite, lite soluppgång. Mm. Eh, om inte annat, förbannat spännande tid att vara levande och exakt. verka på börsen. Ja. Och det, är ju, det är ju något historiskt som vi upplever nu. Ja. Eh, så, jag menar, historien just, skrivs just, just nu. Precis nu. Eh, så vem vet liksom, om vi kommer tala, tala om the crash of 2020 här, eh, eller om det kommer faktiskt bli liksom, bara en hack i kurvan. Eh, kanske inte ett enkel V, utan kanske ett dubbel V W. Eller, ja. Ja, jag hoppas inte ett L i alla fall, bara rakt ner och sen flatline. <laughs> liksom, eh, ett U ja. kanske. Ett U ja. förhoppningsvis. Stort tack för att ni kunde vara med i veckans sparpodd. Uh, Tiden bara flyger när vi kör. Tiden flyger. <laughs> ja, det, ja, ja. Men det är så. Det är kul att sitta och resonera, uh, men man måste också komma ihåg, eller, vi fick med lite bra taktiska punkter man kan ta med sig. Uh. Uh, och Sen så är det ju, man, man behöver vara ödmjuk inför det som händer. Mm. Historien skrivs just i detta nu. Mm. Blanda sektorer också. Uh, mm. Som sagt, som det har vi kanske... Blandad godispåse. Ja bra exakt, ja, man, att man har lite, lite olika. Och, som sagt, allting har slaktats nu. Ja. Eh, men tittar man på vissa värdecase som jag tittar på, liksom P7, väldigt billigt. Eh, stabil verksamhet, liksom höjer guidance. Liksom det, är så här, okay. eh, det ska mycket till för att, eh, att man ska förlora pengar på det skulle jag säga, eh, i de här fallen. Man får vara långsiktig. Man får vara långsiktig. Eller försöka våga vara långt. eller uthållig framförallt. allt. Ja. Det kanske är det det handlar om nu. Att bara försöka eh, behålla positioner. Och, eh, Snyggt. Får jag avsluta nu eller? Du, du får avsluta. Ja, jag, jag, jag känner att jag, jag vill prata med dig. Jag dig. Jag tappar mina egna problem. Det är, lugnt, det är lugnt. Det är en härlig tid att vara levande. Stort tack Kristoffer och Karl-Henrik. Jag, jag säger tack för att ni har lyssnat. Vi hörs igen nästa vecka. Ciao!